Division av bråk. Den här filmsnutten är till för dig som vill ha en förklaring varför. Varför ska vi använda oss av inverterade tal? Så vi börjar med att ta ett exempel. 2/5 dividerat med 1/3. Men för att jag ska kunna förklara för dig varför du ska invertera så skriver jag om den här divisionen på ett litet annat sätt. Sådär. Fortfarande samma sak. Jag har 2/5 dividerat med 1/3. Men nu när jag skriver det så här så ser det ut egentligen som ett bråk där 2/5 är täljaren och 1/3 är nämnaren. Och nu ska jag förlänga det här bråket med dess inverterade, nämnarens inverterade tal. Alltså jag förlänger det med, om det här talet är 1/3 så inverterade talet då 3/1. Så jag förlänger bråket med 3/1. Man kan skriva också bara 3 där, men för att se varför det blir så skriver jag det som 3/1. Så då ska täljaren, 2/5 ska multipliceras med 3/1. Du kommer ihåg att både täljaren och nämnaren alltid, båda två så ska multipliceras med det som man förlänger. Men nu bara tittar på nämnaren så har jag 1/3 gånger 3/1. De här är ju varandras inverterade tal, så den här multiplikationen blir ju 1. Så här nere i nämnaren har jag bara 1. Det vill säga 2/5 gånger 3/1 dividerat med 1. Men dividerat med 1 så behöver man ju inte ens skriva ut. Någonting dividerat med 1 är ju egentligen samma sak som det som står i täljaren. Så den här nämnaren, den divisionen dividerat med 1 är ju helt onödig. Det vill säga det räcker att man räknar ut vad har man i täljaren. Alltså 2/5 gånger 3/1. Nu här, om du tittar på vad jag hade från början och vi har nu, så har jag 2/5 dividerat med 1/3. Det här skriver att det är samma sak som 2/5 gånger nämnarens inverterade tal. Och därifrån kan vi sen fortsätta. Men det kan du titta på i nästa film hur du ska räkna. Det här var förklaringen till varför man inverterar.